ni var. Hemskt bra var ni. Fast det är alltid de som står längst bak som är tystast. Nästa gång blir det er tur. Är det så att ni har fått ni här framme sjunga utan någon där bak. Så där. Ni får gärna komma fram i mittgången här. Ställa framför scenen och sjunga och sådana saker. Och jag klättrar ur rollen som skolfröken. Och fäller ihop det fina bladet. Och sen så fäller jag ner den här.